kör vi hej och välkomna. Vi är mitt uppe i en bana och vi vill komma idag nu. Och jag krona för att jag tog den. Och nu är vi döda. Det kommer nog ta hela videon för den här. Om jag dör så har vi förlorat och det är på grund av dig. Men titta, jag kommer bara falla. Okej. Okay. Lycke, kör. Jag kör så börjar jag. Och om jag hade dött då hade det varit ditt fel. Nej, det var du hade. Nej, innan jag hoppar ut ur bubblan, då så om jag skulle hoppa, då skulle jag bara falla ner så vi hamnar till början igen. Ja, men om jag hade dött så hade vi förlorat. Ja, och det skulle inte vara på grund av mig. Vi skulle ramla ner till början om jag skulle spräcka bubblan. Men då hade vi inte. För jag kastade över dig. Och jag råkar kasta för det är samma knapp som att springa. Upp till jag. Vill du att jag får? Okej, snälla. Vad var det? Men om vi går in i nästa Elis, då kanske vi kommer längre fram. Nej, så kommer vi. Ja, vi kommer bara tillbaka. Eller jag vill testa det här. Nej. Jag var små. Nej. Lycke. Snälla, bara klar. Lycke, kör. Jag vill köra, okej. Lycke, klättra upp. Lycke, kör upp och Lycke! Det är inte så enkelt. Lycke, du kunde ha klättrat upp. Men Erik, jag kan det. Jag kan sluta. Kör, hoppa. Nej, men man var lite lättare att stå på. Det är så ovanligt. Varför måste vi hoppa på en jättemysiksrumpa? Nej. Okay,
knappen för att kunna bubbla av mig, men det gick inte. Vet inte varför. Vilket kom? Jag kan bara gå. Åh ja. Nej. Men jag kom först i alla fall. Men det kom inte. Och det har bara gått 6 minuter av videon. Ja, den tog bara ganska okay. Svår att klara. Det var irriterad, men det tog inte lika långt som den här andra. Ja, den tog 10 minuter. Jag tror du vinner. Tänk om jag vinner. Men nu vinner jag inte. Vet du varför jag vinner? För jag fightar så mycket, kanske. Nej. Den här gången var ju för jag satt flest i bubblan. Och du gick på taggarna och så. Och vad finns det på andra sidan av röret? Den här är också lite. Nu kan man titta. Okej, bara tillbaka. Det var du som kastade mig. Men det är inte min. Jag var snäll och jobbade ut. Ja. Nej, jag råkade ta den. Jag kunde åka. Jag råkade en hamna på mig. Och kom ihåg att vända dig. Och det är lättare att skjuta än ur röret. Så, nej, jag tar stjärnan. Okej, du tar stjärnan, jag skjuter. Jag uppehåller de här bästa. Nej, nej, skjut, skjut fram. Simma upp igen. Ja, din bästa. Kan ni ge hålet? Ja, nu har jag dödat den. Jag går ner. Jag faktiskt måste... Nej, nej, va? Du måste döda den, för den är väldigt svår. Eller så går ner. Jag måste bara... Det är lättare om den är längst in i sitt rör, sådär. Men det går typ inte att skjuta upp. Riktigt, det här är för lite eld för att det hade nog försvunnit. Men en stor brand hade klarat vatten. Vänta, det är något där uppe. Men, vilken stor brand hade klarat vatten. Det var ändå en stämpel bara där uppe. Sätt på
var skogsbrand, då hade det gått på vatten. Det går att ha eld på vatten. Lite den är till mig! Ja. Det går att ha eld på vatten, men det, vad heter det, måste vara mycket. Nu är ingen fajn där. Men då är vi tog flagg. Nej, nu är det på livet där. Nu får jag ett fall till liv. Hej då!